Vet du vem som vinner? Jag vet allt, Arvid. Det gör jag. Klart det är. Klart att det är. Spel, vi är tillbaka! Hemma hos dig är vi också, gissar jag. Ja, men precis, precis. Jag satte på så här blurry background för att jag inte tvättat fönsterrutorna. Hoppas det är okej. Ja, men härlig info ändå. Och Och ett foto. det blir ju så här i de här tiderna tyvärr. Men jätteroligt att du är här i studion i alla fall. Varför Paradise Hotel igen? Det här var ju en väldigt speciell säsong för mig, för att jag var bara hemma 5 dagar, tror jag det var, mellan X on the Beach och PH. Man är ganska matt efter 5-6 veckor av X on the Beach, men det jag älskar PH. Synd bara att jag var så pass känslomässigt laddad på grund av X on the Beach-inspelningen, och det kommer man nog få se under säsongens gång också. Sist du var med så var det ju lite strul med det ekonomiska på din privata del. Jag ser på dig nästan att du Ja, förstår alltså vad jag det... syftar på. Vill du Ja, berätta? men så här, det kan jag absolut göra. Jag bröt i nacken och ryggen och hela kroppen 2018 i samband med olyckan. Och sen så gick jag med, direkt när jag kom ut i rullstolen, så gjorde jag Paradise Stockholm, där jag fick en ersättning på typ 10 000. Nu menar de på att jag var ett fullt arbetskapabel för att jag gjorde Paradise Stockholm. Bara för att jag var i det här jävla huset och låg i en soffa och chillade. Det var den slappaste produktionen jag varit med i hela mitt liv. Bara för att jag fick utbetalt 10 000, så menar de på att från och med det datumet, alltså 2-3 veckor efter jag kom ut i rullstolen, så har jag varit fullt arbetskapabel med allting. Så att jag ska betala tillbaka varenda krona, tycker de. Mm. Men Vad blev konsekvenserna? konsekvensen är att jag ska på rättegång nu om, vad är det, typ en månad. Så att jag hade rättegång och sen så kommer jag nog bli dömd, men i alla fall hedern i behåll. Men jag måste ändå fråga, vet du, då tog du det här Studio Paradise, eller Paradise Stockholm-jobbet. Vad var som är skillnaden där mot ett jobb som de tycker att du ska ta? Alltså att säga att jag var fullt arbetskapabel bara av att vi gjorde Paradise Stockholm. Jag tror det mest ansträngande vi gjorde under de dagarna, det var när vi skulle be typ några randoms på stan om bild på oss. Sen så efter det så satt vi med telefonen i soffan bara inne i studio och lyssnade på Bettinas gråt över Ninas beteende. Okej, jag fattar, jag fattar. Vi släpper det här och så får vi helt enkelt se vad som händer om en månad. Vi har pratat om det här förut, men vill du berätta lite? 2017-18 var ju en berg och dalbana kanske, kan man säga. Jag hade ett jävligt destruktivt leverne under många år. Alltså så här, jag levde lite av ett dubbelliv. Alltså jag hade ju inga gränser oavsett vad det gällde. Om det var alkohol eller fest eller droger, eller om det var att hitta tjejer. Alltså så, det känns som att jag tog allting till det extrema. Det är inte så att man bara kan ta en tablett och se allting bra. Det är inte så det fungerar heller. Utan man får lära sig jobba med sin ADHD. Det sköna är väl bara att efter så många år av att bara känt sig annorlunda, liksom. Så alltid undrat vad som är annorlunda med en, och man till slut får svar på det. Men en sak som jag inte hade så mycket koll på, det är att du haft sexmissbruk. Jag missbrukade allt man kunde missbruka. Ja, det var väl någon form av kick. Alltså, jag var ju kicksökare, oavsett vad det var. Så hittade jag någon form av som... Jag var aldrig tillfredsställd, alltså aldrig tillfredsställd. Det spelade sig ingen roll, utan det fanns inget stopp på mig, liksom. Så. Alltså aldrig, aldrig nöjd, oavsett situation. Du kan Nej. alltid ta mer, du kan alltid ligga mer, du kan alltid träffa fler. Alltså, så här, vad det än var så gjorde jag det destruktivt på något sätt. Hur liksom mår du idag? Ja, men just idag, nu mår jag bra. Alltså, eller så här, jag mår okej. Okay. Som jag sa, det har varit ett jävligt tufft år. Jag tog väldigt hårt på breakupet med Bella. Det känns som att ingen har haft ett bra år med corona. Kanske några som har gjort bra pengar på börsen, men överlag så har det satt ju stopp på alltihopa, och även så rycktes ju mattan undan för mig när jag, mina tankar var att jag skulle resa, vlogga och liksom ha Bella i mitt liv, och sen blev det att jag hade inte Bella och jag kunde inte utresa, och helt plötsligt känns det som att allt fallerade. Men
det var för det bästa. Så att, nu så nu ska jag säga. Draka reser emot vind, eller säger man. Ja, det var fint av dig att dela med dig av det här tycker jag. Och våga säga på frågan hur mår du? Jag mår okej, inte bara jag mår bra. Jättefint att du delar med dig. Jag tror säkert att det är många som ser det här som lyssnar och tar till sig. Jag tror det är viktigt att folk så att det är viktigt att kanske även en kille som jag kan säga det. Eller en kille överlag kanske. Med våra könsnormer som cirkulerar ute, va? Det är okej, man får vara dåligt. Men du, nu kan du ta fram någonting för nu och stoppa med. Så ska vi reagera. Och det här är osänt material, så att lite spoilervarning. Arvid, ta upp din blomma om du vill stoppa och säga någonting. Och lite varning till dig också, Arvid. Det kan vara känsligt material. Infinit betyder mycket för mig, gör det. Det får minnen liksom och blomma upp. Och sista gången jag var här så träffade jag Bella. Och det var en fantastisk tjej som gjorde allt för mig. Och jag fuckade upp det. Så att det är tufft faktiskt att vara där inne. Jag saknar den här vinnaren. Jag tänker så mycket på den verkligen. Jag måste fråga, hur känns det att se det här? Nu har det ju gått ett år sedan den här inspelningen, men hur känns det att se det nu igen? Jag tycker det är så här, nu eftersom så är jag väldigt glad att jag fick den upplevelsen med Bella så där inne. Det är något alldeles helt, jag träffade, det var ju helt underbar säsong, bara helt rakt igenom. Jag önskar henne bara allt gott i livet. Ja, hur är dina känslor för Bella idag? Hur är de? Ja, men så någonstans kommer jag alltid älska Bella. Så Bella är Bella och hon har en stor plats i mitt hjärta och kommer alltid ha. Men jag ser ingen framtid, jag och Bella. Det är det jag inte. Så var det väl kanske inte mer att det skulle vara vi två. Och jag har ändå landat i att det är till slut en anledning. Men jag är väldigt glad med tiden jag fick för henne. Och jag är ledsen för att jag sårat henne sådär. Men just nu känner jag bara såhär, jag hade gärna träffat henne som en vän typ och tagit en middag och snackat. Kanske typ. Verkligen. Jag tror du rörde flickvän. Flickvän? Ja. Du kan inte säga mig flickvän inte. Det sista Bella skrev till mig var, jag hatar dig av allt annat. Men jag har aldrig träffat Bella. Nej precis, men kom inte och snacka om den då. Men jag är inte... Nej, men du är inte... Du är ju så att du är flickvän. Det sista hon skrev var att hon hatade mig av allt annat. Vem? Jag är vid. Bella. Ja, men vem fan är jag? Nej, vem fan är jag från? Nej, du tog precis upp det. Men jag vet ingenting om jag är från. Men vad tog du upp det då? Okej, men jag... Det var du som tog upp det, eller? Ska vi sätta gidra med varandra? Var inte du som tog upp det, Josef? Du kallar mig för Josef. Jag vet vad. Jag vet inte vad du heter. Du är fett otrevlig, alltså. Förlåt att jag skrattar. Sa du Josef till henne? Jag har ingen aning. Vad heter hon? Jag ska... Nej, men jag min chef heter Josef. Nej, men så alltså, det här, jag tror detta är första kvällen jag kommer in. Jag har precis varit i Ex on the Beach. Det var ett massa drama där. Och det är liksom så här, kan jag få pusta ut lite? Det finns nog med saker som påminner mig om henne där. Och så här, kom jag in. Har du flickvän? Vad sa hyffa? Vad pratar de människa? Så här. Bara håll käften, så tände jag. Men var det inte, alltså, det var, när, om du tänker efter lite så kanske det inte var elakt menat, att hon bara blev chockad, eller? Nej, men jag tycker ändå så här, det känns som att frågan ställs ju ut. Har inte du flickvännen fast som att jag har gjort någonting? Är det fast jag så bara bröstad eller så här, varför? Det är ju typ, jag tycker inte frågan kändes genuin, utan det känns mer som ett påhopp. Jag ser att jag blir väldigt arg här. Alltså så. Det sällan blir riktigt, riktigt arg så där på det sättet. Men jag ser på mig själv att ja, jag är lack. Ja, minst sagt. Mitt ex som dumpade mig. Men det vet jag fan inte. Jag känner inte henne. Prata inte om folks ex, eller hur?
Jag tror att Arve blir arg för att jag drog upp hans ex som han fortfarande har känslor för. Och det är klart att det blir det känslosamt. Bella dumpade mig för 2 veckor sedan och sa att hon hatar mig av något annat. Det är mitt livs största kärlek. Varför ska hon nämna det här inne? Nu stoppar jag igen här, det är så mycket frågor. Men du säger att Bella säger att hon hatar dig mest av allt. Vad har du gjort egentligen? Ja, men så här är det väl. Alltså, det här är helt ärligt. Jag tror att jag spelar lite här också. För att jag måste också visa för folk att jag är... I'm fine, du vet, så här, tjejer, ni kan hålla på. Så där, det tror jag. Alltså, för att det stämmer inte helt enkelt. Så att, jag är helt övertygad om att det finns en... Alltså, om hon säger till en grupp människor, till tjejer, att han har känslor för sitt ex eller att han är tillsammans med sitt ex, då blir jag direkt en ointressant kille för gruppen. Och det var också det som jag tände till på här. Men mellan dig och Bella, jag har förstått att ni typ inte ens är vänner idag. Nej, alltså, vi pratar inte så sett. Det gör vi inte. Men alltså, vi är inte ovän heller sånt då. Det var Bella som gjorde slut. Varför tog det slut? Varför slut? Alltså en massa anledningar. Alltså det skulle ta mig en halvtimme att förklara det. Men jag kan säga fast så här. Bella gjorde allting för oss. Och det var jag som anledningen till att det såg slut. Så kan jag säga. Jag hade redan tänkt mycket på Bella under kvällens gång. Jag hade redan tänkt mycket när jag var nere på Infinito. Så fort jag kom in på hotellet så tänkte jag på Bella. Liksom, för det är så stora liksom, kopplingar dit. Och sen när hon skulle på något sätt ta upp det på festen. När jag försöker på något sätt kanske komma över henne och glömma henne. Och ta upp det då. Det är så här, kom igen nu. Höj dig. Du skakar lite på huvudet. Varför då? Nej, men det är så här är det ju. Att, jag diggar Josef. Vi är vänner idag. Så att... Hoppas inte hon blir sur nu. Men Josie är så här, man kommer in där och hon är ganska direkt på. Alltså hennes spel är ju typ att hon kan liksom spela på att hålla på med killen. Jag var inte intresserad av det för 5 öre att hålla på med Josie. Det var också att vid det här läget så var hon väldigt god vän med Nina. Hon sa det vid någon tillfälle så här, men Nina är min bästa vän. Nina hade gjort ganska mycket för att fucka upp mellan mig och Bella i Ex on the Beach, och jag var liksom redan irriterad på henne, så att jag kanske såg lite av Nina i Josie där. Så jag tror att jag säger någonting i synk om det. Så här, de har känt varandra i 3 månader. Hur fan kan man vara typ 30 plus och ha sin bästa vän som är 3 månader gammal? Och käften typ. Jag vet inte vad jag sa, men ja, det är men alltså så här, jag diggar Josie, vi är vänner idag, verkligen inget annat mot henne, men där inne var det så här, snacka inte om mitt ex. Snacka inte om Bella och tänker nog på henne. Och framförallt inte nämn det inför gruppen. Så att jag får liksom mindre chanser generellt. Och sen så typ vara lite på mig. Sådär. Och om vi ska släppa det här och prata om ditt kärleksliv idag. Är du singel? Jag är singel. Woho, höll jag på att säga. Men, slide into my DMs. Är det så? Vilka är det som ska slida in då för att ha lite chans? 1,58, 18. Nej, jag ska. Jag känner att jag kan inte ge en tjej det som... jag måste först liksom vara stabil i allting runt omkring mig. Så att kanske i november när jag har haft min extra månad här nu. Kanske har kommit underfund med vissa saker. Men absolut, jag är singel. Du, nu kan du luta dig tillbaka lite, en liten sekund. Ta bort blomman som du faktiskt inte använde. För nu är det dags för min favoritdel, snurra flaskan. Då pallrar jag mig bort hit. Arvid, så kommer jag snurra flaskan. Ja. Jag vill ju ha PO. Jag vill ju ha extra PO-spårare. VGA. Det betyder vuxenmysa, gifta sig med och avskeda. Då har jag 3 Paradise Hotel-deltagare som är med i år. Sebastian, Pau och Josie. Jag hade avskedat Pau, hade jag gjort. Vad var de alternativen? Vuxenmysa, gifta avskeda sig. Och... Vuxenmysa, gifta alltså, det är sjukt, sig. Jag hade typ valt att gifta mig med Sebbe, men det blir så himla tråkigt att svara det. Liksom, så. Jag ligger ändå Sebbe, men jag vill inte gifta mig med honom. Liksom. Eller för sig, några älskar inne på det. Så. Men du hade avskedat Pau, gifta dig med Sebbe och vuxenmysig med Josie då?
Nej, det kan jag inte göra. Det går inte. Jag kan inte vuxen med samma Josie. Varför inte? Eller, alltså, det, ja, men det skulle, vet du vad, jag tycker... Jag hade nog hellre legat med Power än med Josie faktiskt. Vadå då? Så att då hade jag nog... Power var så himla fin mot mig under tiden jag låg på sjukhuset eller hemma. Så att, nej men faktiskt, och Power, det känns lite som så här... Det är väl en gammal pojkdröm man hade när man var 18 också, att ligga med Power. Så att, absolut, nu har inte jag varit lite intresserad av det sista åren, men jag avskedar Josie då. Sorry. Som vuxen med Sebbe Power och gifter mig med Sebbe. Har din barndomsdröm om att ligga med Power gått i uppfyllelse? Nej, jag tror fan jag och Power, vi har nog ens pussat så. Verkligen friendzonad. Men bara för att. Paus, ser du det här, då vet du. Arvid, jättetack för att du ville berätta och öppna så mycket upp om ditt liv. Och tusen tack för att du kom hit och tusen tack för att ni har kollat. Vi ses igen i nästa video. Hej då! Kärlek, ha det bra! Kändes det bra på riktigt, Arvid? Ja, men det känns bra, absolut. Ja, det var kul att se lite på säsongen. Även om det kanske inte var mina två finaste stunder i huset. Det gjorde du bra att plocka fram dem, måste jag säga.